Jaha, Kenneke, det var inte länge sedan vi sågs. Nej, det är ju trevligt det här. Han var riktigt bra då du fick öppna tufft. Ja, men Nilssons häst var väl lite för het, sa han. Så jag fick långna mig lite och sen försökte jag igen på första långsidan där. Och sen när du fått ta över då efter 600-700 meter, då var det rätt lugnt hela vägen hem, eller? Ja, men ändå den tuffa öppning och sådär, men är väl lite rätt att sitta i benen på dem. Hur bra är det här? Är det något för den danska fyraårstoppen? Ja, vi trodde ju faktiskt han var för treåringstoppen också, men han bröt ett greffelben rätt så tidigt på säsongen och det blev strul det hela. Så, men nu har han ordning och vi hoppas det blir bra. Härligt, då ses vi om 10 minuter igen då. Gärna för min del, men vi får se. Grattis till det här. Tack för det.